slarvade bort vår flagga. Vilken tur att vi har folk. Vi vill ha med dig ensam. Och wow, vilka snygga tajs. Vi vill visa vår tacksamhet. Det framgår med tydlighet. De kommer snart. De kommer snart. Vi hör deras lista. Jag måste kissa! Tryck oss och kvar! Kanske är folk här är vi. Möter den mänskliga geni. Fallarna våra, de är ju bra. Men fall är ju bäst. Där nere i katakomben har avväntat ett helt år. Men gången är så vacker. Vi måste ha starka lår. Men lever vi lekar, lekar. Drömmar kan bli bra. Men även om visslan ekar så ser ni allt hurra. Finaste fall. Finaste fall. Vi kan vi kramas, nej, vi önskar syssna och ljus. Tansiga tolkar är vi, men de bästa kan ju ni. Fattarna våra, de är ju bra, men fan är ju bäst. Nu påbörjas andra veckan, det blir ett fantastiskt år. Innan ni försvinner, kan vi träna mina lår. Säg inte hur det går till, det är bara man har alla på repeat. Ett sagolikt 0-1-3. En vecka kvar. En vecka kvar. Sen ska vi skaka fram och tillbaka. Helt underbart.